Tjena! Vi börjar med att be om ursäkt från början. Vi vet hur det här låter. Förra året körde vi en variant på en jullåt. Ingen vill veta hur du klär din julgran. Den finns säkert att lyssna på YouTube. Vilket jag vet att den gör. Just don't. Nej. Och i år så var det inte riktigt så. Men vi kör en nyårslåt helt enkelt. Så vi kör från höften lite. Värna lite om budskapet på något vis. Och så avslutar vi helt enkelt det här, ja, rent ut sagt skitåret. Och så hoppas vi på ett bättre 19. Både för oss personligen och för Sverige och för alla människor. Så håll till godo här. Förut, det är första försöket. Ja. Av 113. Ser du den där mannen som sover under bron? Hemlös och ensam med smutsiga skor. Och kvinnan som samlar på burkar och skräp. Det är Sverige just idag. Ser du inte alla dessa trasiga hem? När mor och far är skilda kommer barnen i kläm. Och andra som lever i övergrepp och hot. Det är Sverige just idag. Ser du alla män i maktens korridor som sliter åt sig fallskärmar, lämnar öppna sår? Vad hände med pratet om etik och moral? Det är Sverige just idag. Ser du inte våldet på gator och torg? Ta en titt på Malmö, Stockholm och Göteborg. Man sparkar och dödar, tar det aldrig slut. Det är Sverige just idag. Be för Sverige, be med mig. Jag tänder ett ljus för Sverige, tänd med mig. Det är något som hänt mitt kära fosterland. Jag tänker be för Sverige, be med mig. Kyrkor som sover sin törnrosa sömn. Det de en gång stod för är för länge sedan glömt. För kristendom bara ett vackert ideal. Det är Sverige just idag. Tiden är mogen och nu så ska det ske. Har du kvar din tro så ropa ut och be. Vi ber om en eld som blir till en brand över hela Sveriges land. Tänk er be. Sverige, be med oss.
evigheten med oss. Det är något som hänt vårt kära fosterland. Vi tänker be för Sverige, be med oss. Åh, nu blir det jobbigt. Vi tänker be för Sverige, be med oss. Vi tänder ett ljus för Sverige, tänd med oss. Det är något som hänt vårt kära fosterland. Vi tänker be för Sverige, be för oss. Tack Sverige och vårt kära fosterland. Det får vara bra för idag. Ha det bra, gott slut, fortsättning och allt sånt. Keep on doing it. Ni fattar själva. Det här bjuder vi på. Så gott nytt år. Och måtte nästa år bli bättre än detta år. Och för er alla. Skål! Skål. Och gott nytt år. År. Skål. Skål. Skål.